Tjena, Martin Eriksson här. Jag skulle bara vilja önska en god fortsättning på det nya året. Jag tänkte bara uppdatera lite vad som har hänt de senaste månaderna. Och jag har varit inne i en uppbyggnadsperiod nu med mycket fys. Kört ungefär 6 dagar i veckan. Samtidigt så är det väldigt mycket fokus på teknik när det gäller golfsvingen. Och finslipa de delarna som man vill förbättra inför kommande säsong. Jag befinner mig just nu i Örebro golfhall där jag har spenderat största delen av min golfträning hittills. Men om några veckor så drar jag iväg till Portugal för ett 3 veckor långt träningsläger. Efter det så åker jag vidare till Spanien och spelar de 4 första tävlingarna för säsongen. Mer uppdatering om det kommer inom kort. Ha det så bra nu så ses vi snart igen.